Hallå där och välkomna till Kuratorns kök. Det är jag som är jobbigt kuratorn och till det här köket kommer jag bjuda in personer från jobbigt och strulade de kommer tävla i mat. Och dagen till ära, premiäravsnittet, så kommer våra tävlande att göra mackor. Givetvis, för mackor, det är gott det. Och dagens tävlande är Stella Hoffman! Elliot Harley Diabant! Här bredvid oss har vi ett bord fullt av ingredienser, men ni får inte använda samma som varandra. Ni kommer få välja varannan ingrediens och ni får köra sten, sax, påse om vem som börjar välja. Sen ska ni göra en så god macka som möjligt på 15 minuter. En klassisk sten, sax, påse. Först är ett. Varsågoda! Sten, sax, påse! Och när ni håller på att välja här nu så är det ju inte så att ni måste ha alla ingredienser på er macka. Okay. Så länge den är perfekt så är jag nöjd. Okay. Ägg. Mm? Nej, bröd är ju för bra för sig. Åh, herregud. Ja. Udda. Okej. Okay. 2002. Jag tar den. Baguette. Nej. Tomaten. Du tar tomaten! Sluta! Finns det lite oväntade varianter? Och du tar avokadon till bacon. Bra bacon. Du tar äggen direkt för att fördärva, helt rätt. Kul! Nej! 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 Paprika. Val. Helvete. Helvete. Salami säger du, ta salladen. Toppen. Hon tar salami. Du tar rostad lök. Rostad lök är borta. Nu är det inte många grejer kvar här, men vi har lite jordnötssmör. Och banan. Skinkan är borta. Ja. Du tog ketchup. Ja, men vad ska jag göra? Ingredienserna är nu valda och våra deltagare står nu redo. De har alltså 15 minuter på sig att göra världens godaste macka. Klara, färdiga, vänta, gå. Okej, så jag tänker så här. Mm. En... En klassisk avokadomacka. Ja. Hallå där, Elliot. Hej. Och hur är nerverna för dig? Nerverna? Ja. Har du bra nerver i släkten? Ja, Nej, alltså Stella, du kommer bli råkarossad. Du kommer ångra dina ord. Mm. Det luktar lite skummet. Ska det lukta så här? Det är 4,5 minuter kvar. Skoja inte. Och det steks på. Du, de här ser lite små råa ut. Gör de inte det? Råa, tycker du? Ja, det tycker jag nog. Tycker det. All right. 10 minuter. Och dags kommer vi smaka. Först ut. Mycket kris. Äckligt. Men det smakar som det ser ut. Alltså väldigt färggrann. Mycket smaker. Mm-hmm. Nästa macka tack. Ah, men titta! Ja. Va? Mm-hmm. Estetiskt mycket, mycket snyggt. Ja, ja. En fråga bara, hur ska jag äta den här? Det... Okej, okay, då tar vi en bit då. Det är svårt att tveka lite. Mm. Vad tror du? Estetiskt mycket snyggt.
Det ska jag ge dig. Bra. Det smakar ju bara banan. Det är allt som den här mackan smakar. Nu är det så att jag råkar veta att du älskar banan. Okej. Okay. Jag har nu smakat på båda mackorna. Jag kommer att gå iväg och fundera lite. Jag återkommer. Det här är svårt alltså. Riktigt, riktigt svårt. Elliot hade ju där på sin macka, han lagt på nachochips. Vem tusan lägger på nachochips på en macka? Men den var god alltså. Den var riktigt god. Perfekt en bacon och hela köret. Och Stella, en snyggare macka har ingen sett. Men banan. Hur kan man lägga banan på en macka? Det är mot macklagen. Ge mig händerna. All right. Jag har funderat. Jag har gjort. Länge också. Men vi har en tydlig vinnare. Och vinnaren i första kuratorns kök är... Det finns en anledning varför jag tog 3 tuggor av en macka och 1 tugga av en. Men det var ju bara för att kolla om den första mackan smakade så illa som första tuggan. Vinnaren är Stella Hoffman! All right, det var allt för den här gången. Kuratorns kök är slut, men vi är tillbaka snart igen då med nya deltagare på lite bättre mat. Shmoosh!